Det här är Gösta som vi är hundvakt åt några dagar. Om man nu skulle kunna tänka sig att skaffa en hund så skulle det vara bra att räkna ut ungefär vad det kostar att ha en hund. Och en kostnad är ju maten. Så jag tänkte att jag skulle ta er till hjälp och räkna ut ungefär hur mycket det kostar med mat till Gösta för ett år. Nu har jag precis fyllt på mat till Gösta här. I den här skålen ungefär så här mycket fyller jag på när han ska äta. Och då äter han 2 såna här skålar per dag ungefär. Det här är förresten den maten som Gösta äter av. Och glöm nu inte att gå in på filmkollen och svara på frågorna till filmen. Så kommer vi prata vidare om det sen på lektionen. Mm.